Vad gäller saken? Jag hoppas att det inte är något tråkigt. Är det dags för lunch då? Tungan! Tystnad! Lugna ner er allihop! Jag har kallat till möte av en mycket allvarlig anledning. Nu är det den tiden på året igen. Åh nej! Inte den tiden på året igen! Exakt vilken den tid på året är det? Alla hjärtans dag! Vi måste undvika det hemska fiasko som inträffade förra året. Absolut, precis sist, långöra. En sak bara, vad för slags fiasko är det vi pratar om? Tiger, tillåt mig att friska upp ditt minne. Det gav så många kort förra året. 10 miljoner alla hjärtans dagkort är mer än vad något djur behöver. Åh ja, det fanns överallt, inte sant? Just det, de satt i vägen för mina tunnlar. Ja, mitt hus var fruktansvärt rörigt. Ja, jag kunde knappt hitta det. Har någon sett till det förresten? Och det mesta av det här kan bara skyllas på en av oss. En viss björn, jag nämner inga namn, men hans initialer är Nalle Pu. Det låter rätt bekant, men hur är det nu han ser ut? Så fort någon gav honom ett alla hjärtans dagskort, så svarade han med 3. Jag fick 40 korgar. Jag fick nog 200 000, minst. Jaså? Jag fick precis en hel miljon plus ett. Jag undrar hur många det är. Nu när vi har löst det, ska vi inte gå över till lite viktigare frågor? Som att ge alla hjärtans kort. Du måste lära dig att behärska dig. Jag kan inte hjälpa det. Jag vill ju visa att jag tycker om er. Så här. Till dig på alla hjärtans dag, kanin. Det är hopplöst. Jag är rädd för att det bara finns en sak kvar att göra.